Och så är jag mycket varmt välkomna till Pericles och dansveckan i Nässjö. Ja, hola. Bienvenido. Det är ett år sedan sist ungefär. Ja, typ. Ganska exakt väl. Och ni har dessutom blivit ett år äldre i bandet. De firar nämligen 50-årsjubileum 2024. Vad heter det på spanska 50? 50. Lansa något nytt var då, Christian. Vi sågs ju en kortis i lördags och nu är ni helt plötsligt här. Tiden går fort. Och vi kom flyget ner, landade i söndags och är redo för dans ikväll onsdag. Ni kör onsdag torsdag här nere på Toboso. Här nere kör på onsdag torsdag, sen flyger vi hem fredag, men då kommer Kalinas och Casanovas ju. Så det blir en fantastisk vecka. Nu när arrangörerna står här i bakgrunden, vad är det bästa med dansveckan i Nässjö? Arrangörerna. Det var kort och gott. Det var bra svar. Liksom förra året så lär det bli drygt 200 personer ikväll. Det kommer väl inte in så mycket mer och det är väl jättekul. Det var en av de märkligaste konstpauser jag har. Liksom förra året så blev det drygt. Tänk vad sa du? 200 personer ikväll. Men det var roligt. Ja, det blev jättekul. Ja. Annars? Under veckan här, ni har ju som sagt bara 2,5 dag kvar. Ja. Men ni kommer ju säkert att ge öset ikväll och imorgon. Och sen dessutom, det viktigaste också utav allt, ni får träffa Kalinas och Casanova som era kollegor. Jättetrevligt. Vi är nysolade och mätta i magen och redo för fight. Sen hem till Sverige. Ni har ju spelning på Töringe på lördag. Yes box. Då är det oktoberfest också. Oktoberfest. Då blir det läderhosen. Jajamän. Check på den. Ni har ju kläder allihopa för det. Yeah. Absolut, vi har gjort det för. Och vi vänder oss hit. Det är inte ofta du får vara med. Vad sa du? Det är inte ofta du får vara med och bli intervjuad. Nej, vill kanske. Men jag måste ändå fråga lite. 50 år är ändå respekt. Och ni har ju fått pris i Malung. Ni fick ett pris nu från Ystad Allehanda. Vill du berätta lite om det? Ja, det var faktiskt ett kulturpris som vi fick och det kanske hängde på att vi är 50 år, men det är ändå kul att bli uppmärksamma. Alltid. Ett diplom och lite, ja, ni ja, fick någon pris. Allt är det ju äran. På hemmaplan, det är inte ofta man blir accepterad på hemmaplan, men det är vi, så det är kul. Hur länge orkar ni hålla på? Hur länge orkar ni? Ja, vi orkar. Nu hur länge orkar ni? Så kommer vi. Orkar ni så kommer vi. Ni tänker väl fortsätta många år till. Så länge det känns vettigt och kul och man känner att man kan. Varför inte? Sista frågan. Om man jämför med vanliga spelningar i Norden, framförallt i Sverige, men också då komma utomlands. Det måste väl vara lite extra allt. Det är ju roligt för det är en upplevelse för oss. Men det är ju nordiska dansare här idag. Så det är ju fullt i salen här med folk hemifrån. Exakt, ni har bra stöd från Ystad bland annat ikväll. Här kommer det ju någon också. En och annan dyker upp. Och sen har ni er eminente chaufför Peter också med er. Peter, du får komma in. Du är en i gänget. Peter, det är väl kul är när man är chaufför och också får komma ut på sånt här. Man är glad för att man får med. Trevligt. Och med detta sagt så har Peter en fin uppgift. Det är nämligen han som ska stänga av. Och jag vill tacka Pericles och önska er all lycka här under dessa dagar. Tack så mycket. Tack så mycket, Christian. Ses. Hej.